Once upon a time, there was a little girl. This wasn't just any little girl. This story is about Emily. God morgon allesammans! Idag är det 17 maj och jag kan tala om så här att det är jättedåligt väder, det blåser och det regnar. Och hade det inte varit för att turisterna var här så hade jag stannat hemma. Det hade du också. Nej. Är du klar för att äta så mycket glass och korv du vill idag? Ja, det blir gott. Och du då? Ja. Och då? I år så har vi valt att åka in till Røros, för förra året så åkte jag och pappa ner till Narjorde och var där. Men idag, i år så vill vi testa något nytt och så det blir Røros. Ja, dörrvakt här också. Mm. Hoho. Vilken blev det? Det blev den där. Den tre. Oh, den där är god lollipop. Nu är det fikadags! Nu är vi den! Nästan! Vad bra! Så kan man också göra. Så kan man göra. Det är lite svårt att man lura till det. Lika dålig på att kasta pil som i betapet. Gå bort. Bara barnen. Oj oj oj. Kom igen Mimmi, kom igen. Du står för långt fram. Sämst! Fan, jag kan inte kasta, jag förstår. Ja,
jag klipper bort så att jag bara har med dem han missar på. Pappa står bredvid. Kör då, pappa. Vi har gått ut i gatan igen nu för att nu ska vi se på russetåget. Och tror ni inte att det börjar snöa? Det är iskallt. En bushman tårn. Men jag är ingen bushman. Nej. Det är faktiskt en peruk. Är det? Har mamma peruk? Är det det du säger? Nej. Nu ska vi äta dessert för mamma har bakat. Då har vi varit hemma ett tag, ätit lite dessert före middagen. Och så blev det russekort i år också. Jag faktiskt fick ganska många russekort. Många. Det blev inget bra. Det var bättre ljus här. Det är ju de som går ut sista året på gymnasiet. Och på den här så står det: det hjälps att hålla tunga i den rätta munnen. Någon kom ut då en kvinnas underliv och någon vänne är tillbaka. Kan ni googla om ni inte fattar vad jag sa? Google Translate. Ja, det var han Kasper Grönli det. Nu ska vi åka och titta på traktortåget i Os. Jag får en känsla av att russen har varit här. Som vanligt på 17 maj så ska man ju grilla. Fast jag grillar inte för det är för kallt ute, men pappa grillar. Finns det ju saker att värma sig med, så att ja, det där är ingenting för mig. Kan vi se på maten eller? Ja, det har varit nu, vi är bara två som skulle ha maten, så att det blev inte så mycket då, tänkte jag. Har du någon lyse på grillen? Nej. Lite mörkt. Day two. Då väntar vi bara allihopa här på Mimmi. Ja. Som har jag väldigt bra promenadkläder. Ja. Hej. Mimmi får panik. Nej! Ja, men jag sa ju det!